Hej, vad heter du? Jag vill veta vem du är. Jag vill veta allt om dig. Vill du veta allt om mig? Vem som än ska vara med, vara med. Hallå, är det doktorn? Ja, vad kan jag hjälpa dig med? Doktorn ger medicin när jag känner mig dålig. Doktorn ger mig vaccin, så nu ringer jag till doktorn. Jag ska oa hela natten, oa hela dagen. Oa hela natten lång tills du upptäcker mig. Jag ska oa hela natten, oa hela dagen. Oa hela natten skrämma snart på halva stan. Oa hela natten lång tills du upptäcker mig. Au, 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 au. Oa för dig. Au, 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 au. Oa för dig. Au, Vad heter du? au, au, au. Jag vill veta vem du är. Jag vill veta allt om dig. Vill du veta allt om mig? Vi undrar, är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen, vem som än ska vara med, vara med.